boxa ut henne på fan. Frida! The Golden Girl! Wallberg! Frida Wallberg var Sveriges genom tiderna främsta kvinnliga boxare. Hon var en glänsande stjärna och gick under namnet Golden Girl och lyckades ta sig hela vägen till toppen. Jag blev bäst i världen och det var mitt mål. Och här kommer Sveriges Frida Wallberg. Det var stor show och höga förväntningar när Frida skulle försvara sin världsmästartitel på hemmaplan. Det här är en VM-match som är för svensk boxning en av de större matcherna. 54 ronden kommer jag ihåg. Jag vet inte ens att jag går ner i 8:e ronden har jag ingen koll på alls. Frida blev så pass allvarligt skadad att hon förs akut iväg med ambulans till sjukhuset. Det visar sig att Frida har drabbats av en kraftig hjärnblödning. Hon opereras och under flera dygn svävar hon mellan liv och död. Pappa Willy var utom sig av oro. När Frida varit nedslagen så jobbigt det var. Varenda natt tänker på honom. Och sen så vaknade jag upp på sjukhuset. Mamma berättade för mig att jag har förlorat. Och det var då jag kände att jag har svikit svenska folket. Och sen var det som att börja om från början. Jag kunde inte prata, jag kunde inte gå, jag kunde inte äta. Jag var som ett litet barn som alla andra fick ta hand om. Vill du se mer? Kanske se mer Sofias änglar på Dplay, då klickar ni här. Och där finns det andra bra serier och dokumentärer ni måste ta del av, väldigt bra grejer. Och vill ni ha fler såna här klipp, då prenumererar ni på Kanal 5:s YouTube-kanal. Och då klickar ni här. Nej, klickar du där?